Vi har otroligt intressanta matcher och ett fantastiskt startfält i år igen. Och Mikael möter, jag har gett Mikael ett wildcard och han möter ett wildcard också. Vårt utländska wildcard i Mischa Zverev. Och det kommer att bli en helt fantastisk match tror jag. Mischa Zverev har ju haft ett otroligt bra år. Startade året med att bland annat slå Andy Murray, världsettan i Australian Open. Och spelat jättebra under året. Han är kanske den bästa serve- och volley-spelaren på touren. Mikael, jätteduktig defensiv spelare. Läser spelet jättebra. Så det blir en helt väldigt, väldigt spännande spelmatch. Och tufft motstånd för Elias Ymer som möter Hamburg-segaren Leo Meyer. Ja, men precis. Leonardo Meyer är en spelare som har legat topp 20 i världen, spelat på touren i många år, väldigt, väldigt stabil spelare. Där är de ganska lika som speltyper. Båda slår väldigt, väldigt hårt ifrån baslinjen. Och publiken här inne får ju se mer Ymer i dubben. Ja, men precis. Vi har Micke och Elias gjorde ju det helt fantastiskt i fjol när de gick och vann hela tävlingen. Och nu får de möta Fernando Verdasco och Mark Lopez. Lopez och Verdasco har båda vunnit Masters-slutspelet i London. Väldigt, väldigt duktiga dubbelspelare. Så det är en drömmatch. Så att, det hoppas jag verkligen att publiken kommer att se den dubben. Och även såklart deras singlar sen. Dimitrov som är första sidad är i jättebra form. Ligger femma på racet. Väldigt, väldigt bra chans att gå till slutspelet i London för första gången. Vi har Del Potro som vann här i fjol. Båda de är i kanonform. Och så även Kevin Anderson som är andra sidan. Ligger tolva på racet och även han har ju jättemycket att spela för här i Stockholm.